Du tittar just nu på bara jag och mitt piano. Och du vet vad du ska göra. Välkommen. Veckans artist, det är Marie Osmond, född 1959 i Utah, USA. Hon har 8 bröder, så det är en stor familj. Tror alla vi kommer ihåg Osmond Brothers, där hon senare var en del utav. Hon hade även solokarriär och senare tillsammans med hennes bror Donny. En stor hit som hon hade var Paper Roses, som släpptes 1973 och som jag nu tänkte framföra. Varsågoda!